Xenoverse come video debbi bara ens bon video. Men jag läser nu att Vekulakers tydligen är intresserade av, eller då har varit under längre tid intresserade av Örebros power forward Glenn Gustafsson. Och jag vet inte, enligt källor så och jag menar enligt alla källor så är det tydligen officiellt att Glenn är klar för Växjö. Men jag vet inte. Alltså jag menar. Men annars. Alltså jag menar, han spelar fortfarande i Örebro. Men jag hoppas som sagt att han kommer spela i Växjö. Om det är officiellt eller inte vet jag inte, men jag hoppas det. Men vi får helt enkelt se nästa säsong om vi kommer se Glenn i Växjö eller inte. Så det var bara detta jag ville säga, så ni får ha det gött och så ses vi i nästa video. Hej då. Hej då.